Kvon. Till halda føringar flest en føroysk ravera. Men ingen kan vi ivo om at hetta en føroysk ravera, Morstan. Gutti, hetta her ekta føroyskt handverk og hetta 100% tollfritt. Ein tollfrier føroysker tosker. Torsken steikja panne og så eta smidlja føroyskt framleida frikadellefarse. Men spurningen så, hva en føroysk vøra? Hva en føroysk vøra? Ja, hva en føroysk vøra? Det vel raverande føroysk. Det må være til at hun vil framleide i førjon. Føroyske tosker, stokter vi kvon. Perfekt. Det var saftig, ja. Det smakar deiligt. En føroysk vøra? Ja, det helt det. Alltså ta ner fiske här och så görsarna och så vill jag med detta en føroysk vøra. Hetta en føroysk vøra? Nej, det är det inte. Jag vill hellre förbinda en frikadelle vid en danskare än förbinda det med föring. Det ska vara det för en kinch för ju, va? Inte bara till att det kommer in och tar packa och om allt och följer och så kommer ur det Sydamerika också så. Det är nog smarma. Ja. Det är läckert. Det är luftjar. Inte så här, och det var. Hvis det virker vi följer vi förskar vita ett ganska förskon uppskriften. Det så en føroysk vøra? Jag parti förres men inte allt. Men jag parti för ju, där då. Jag vet inte hur stort det är där. Måste det inte för ju. Först när det ta hej där vid pricken vi, kan du säga. Det är dejligt att det är något som just här. Allt det. Det är lika mycket. Vi gör inte allt. Vi gör inte mjöl. Det är något vi inte gör. Så vi får inte göra allt här i förjorna. Så för mer där förr så längs stolar och en förrän på ner. En føroysk vøra kan være tre ymisk ting. Det kan være ravera, framleisla eller vitan. Vitan, det kan være oppskrift på en snaps, det kan være et bindemønster, eller tonleiger. Framleisla, det kan være fars, det kan være påsar, eller såpa. Raveran, det kan være toskeren, makreller eller mjölk. Så gjør som Morstan, kjøp først, det er mest som tollfrukt.